kiddies! Idag har jag tänkt att filma när jag ritar igen eftersom ni verkade gilla den förra videon ganska mycket när jag ritade. Den videon fick väldigt mycket kommentarer och tummar upp, så det är det jag baserar allting på liksom. Så det känns som att ni gillade den videon och därför gör jag såklart en ny sån. Men idag ska jag rita i Photoshop istället för på papper. Och jag är väldigt liksom intresserad av att veta vad ni tycker. Så jag tror att jag till och med gör en så här fråga här uppe, eller där uppe kanske det blir. Om ni gillar att jag ritar i Photoshop eller på papper mest. Så ni kan ju kolla klart den här videon och sen kanske svara på frågan, I don't know. Men ja, klicka i vad ni gillar mest så jag vet vilka videos jag ska göra i framtiden. För det beror ju helt på vad ni tycker. För mig, alltså jag gillar ju att rita i vilken form den är. Så för mig spelar det inte så stor roll. Men jag blir jätteglad om ni gillar videosarna såklart. Jag måste säga också att jag använder en ritplatta när jag gör det här. För det är väldigt svårt att göra det bra utan en ritplatta. Så att ni vet det. Och min ritplatta är ganska gammal. Så jag kan försöka kolla vad den heter och skriva i beskrivningen. Men om det inte står där så har jag nog inte hittat vad den heter tyvärr. Så ja. Det var väl inte mer än så. Vi kör igång. Thank you.
var allt för den här videon. Kom ihåg att svara på den här frågan om ni gillar mest att jag ritar i Photoshop eller på papper, så får vi se vad jag gör i nästa video. Och ni får ha det så bra tills dess. Bye bye!